Ja, hej och välkomna till Löfgrens webb-tv avsnitt 36. Det är 9 månader, Joakim. Ja. Bra jobbat. Detsamma, det är du som håller i det här. Det är kul att du... Ja, men du orkar med mig ju. Ja, det ska jag ha en stjärna här. Det är bra. Ja. Du, Åberg, citistes. Vad säger du om själva dagen? Ja, den kvällen, ja. Mm. Ja, man kan väl konstatera att sporten var ju bra. Det var fina tävlingar, bra internationella gäster som kom. Det var ett bra evenemang. Jätteuppskattat på alla restauranger och serveringar och sånt. Mm. Jag pratade med sportchefen tidigare idag och han sa att det var knökfullt när det kommer till de områdena där man liksom har lite försäljning och så vidare. Mm. Sen det här att fylla varenda kvadratmeter med ståplats, den tiden, jag vet inte om den är körd, men alltså, man kan säga att publiken har ju ändrat sina vanor också, så att vi såg ju klipp ifrån när Fridens Amra hade vunnit och sådär, när det var liksom jätteknökfullt. Mm. Och det... Men jag vet inte om det är så positivt egentligen. På elitloppet i år så skulle jag och min fru, vi skulle gå liksom så från ena sidan till andra. Det tar en jäkla tid. Mm. Och så går du liksom bakom ryggen på någon annan här tid. Du kan inte röra dig på något sätt liksom. Jag tror inte det bara är positivt, men det är helt knökfullt. Sen kan man också fundera på, går det att få tillbaka? Alltså vi blir ju modernare och bekvämare och så vidare. Vi är vana vid en annan standard på allting också nu. Så att det kanske man jämför kanske med en tid då det var helt okej att stå en hel tävlingsdag på ståplats och fylla läktarna. Och att nu för tiden så finns alternativ till det och... Är det inte så att det serveras god mat eller man har en plats någonstans, då ser man det hellre hemifrån. Jag vet inte, vi snackade lite grann om det, om bättre Åbergsk har det nog, det har körts lika bra förut, men det var inte liksom kvaliteten på loppet som gjorde att folk inte kom mer än, det var väl 6 000 nu va? Mm. Och det fanns ju förhoppningar om åtminstone 7 då, men vad ska man göra då? Kanske marknadsföring i så fall. Ja. Ännu mer. Mm. Jag tror att i alla fall 6 000 väldigt nöjda. Det tror jag också. Publik och vi märkte på stallbacken också att det var ju mycket folk och det var livat och glatt och det var positivt och det var, ja, var härligt. Ja, det var många som var jättenöjda och det är nästan ännu viktigare det, att de som kommer är nöjda. Mm. Precis. Jättebra. In och ut i stallet? Ja, Taylor the Rival har lämnat våra stall. Han var ute på försäljning på Travera i lördags. Mm. Så att han gick iväg här. Så det är den som har försvunnit då. Ja, okej. Okay. Kommer det in nya hästar? För det är många förfrågningar. Ja, första ettåringen kommer imorgon. Och sen så kommer det i mitten på augusti så kommer det fyllas på. Vi har väl en 12-13 ettåringar klara nu och sen så har vi börjat täcka de här nya kommande auktioner också. Mm. Så att, vi brukar ligga på ungefär 20-25 i varje årgång, varje kull. Och det är mycket som talar för att det blir något liknande i år. Ja, trevligt. Ja. Okej, då går vi till tipset då. Mm. Ditt tips eller vår tips. Ja. Då börjar vi med, imorgon ska vi åka till Halmstad. Ja. Och då har vi Inspired Lights. Han har ju startat en gång hos oss, en gång i Danmark innan vi köpte honom. Och vi hade lite förhoppningar att han skulle räcka till seger. Nu räckte han väl till ett tredjepris va? Mm. Vad sa du? Fjärdepris? Vad blev han? Han krigade på där och han trevart han. Ja. Så att 2/3 pris han inlett karriären med. Vi laddar om. Vi tror att han har gått framåt nu med lopp i kroppen också. Kan inte motståndet så väl, men det är en trevlig häst. Mm. Emma Hegenäs i monté med Henriette. Har väl hittat en lite snällare uppgift nu. Jag tycker hon har varit ute i ganska tuffa montélopp. Tanken är att hon ska kunna slåss om segern här. Ja. Intressant. Mm. Och så sista hästen ut imorgon kväll, Lorenz Flevo. Han tyckte jag var godkänd senast utan att han var så bra som jag hade planerat eller hade hoppats på. Han kan ännu mer än senast. Han var tvåa då, men var inte riktigt så vass till slut som han varit vissa lopp tidigare. Så att,
Nu har vi jobbat lite med honom och så får vi se om vi kan snitsa till det där. Han är ju annars, duger han ju gott i sin klass, så att han vinner lopp när som helst. Ja, på lördag är det Kalmar. Mm. Barndance. Var duktig i sin debut tycker jag. Blåste till från springspår, fick ju tryck hela vägen och orkar inte försvara sig i mitten på upploppet sen. Men nu har hon startat en gång, gått framåt. Det var ganska bra lopp hon var ute i första gången. Jag har lite känsla för att det här är snällare uppgift. Ja, betydligt snällare tycker jag när jag kollar på det. Valerian, ja, debut hos oss. Ja. Har vi haft det väl i 4 månader eller? Någon sånt där, ja. Mm. En intressant häst, en mäktig häst är det. Mycket långa ben och mycket kropp och så vidare. Hon har gjort några bra lopp som 4-åring, var väl snubblande nära och var med i storderbyt. Ja. Och hon har visat höga toppar, i alla fall jämfört med sina startprissumma. Mm. Så att det skulle bli kul att starta henne nu. Gustav Simoni. En riktig dedikashare. Lite tungkörd och vräker sig ibland och springer, tar i fel lägen och sådär. Men mycket fysik och enorm lågpulsad. Och, kommer vi rätt på det så kan det gå bära långt med Gustav. Ja, intressant. Mm. Karin B. Jättefin senast. Fastlåst som 2, va? Satt i ryggledaren, eller vart de 3? Jag kommer inte ihåg. Hon var ju duktig i den comebacken, 3 vart hon med kraftig kvar. Nu står hon 20 före här med ett hyggligt gäng som jagar bakom då. Men jag tycker Karin är på väg uppåt nu, så att, det ska bli kul. Tidore Degato. Famlar efter formen, jag får inga riktiga svar. Nu har ju satt hon ju fast senast och gången innan så hoppar hon. Så att, ja, vi ligger lite lågt tills vi får bekräftelse på att det är den Tidore som vi såg några gånger i fjol. Hon kan mycket mer, hon är mycket bättre än raden egentligen, men jag ligger lite lågt. Ja. Sen blir det Tingsryd på söndag. Och när man åker till Tingsryd så åker man först till Börjes och köper räkmacka. Så är det. Världens största, billigaste räkmacka. Ja. Det är oerhört bra. Och där kommer då Azurro ut. Ja. Azurro drog ju till med en 16-tid i kvalloppet. Det var ju helt överraskande att han skulle vara så bra. Sen startade vi från bakspår i debuten och han kom liksom aldrig riktigt i clinch med ledaren som också var bra. Så att han sprallade sig trött i spåren och utvändigt och så vidare. Så att det här loppet siktar vi på revansch då. Tycker att han är så pass fin att han ska kunna vinna lopp naturligtvis. Börja återigen från bakspår, men det är 1600 meter. Det är stora svängar. Ja, vi ska se vad Azurro kan uträtta, men han är absolut lovande. Mm. Chick B. Startade på Tingsryd senast, hon älskar ju den banan. Ja, hon, perfekt för henne. Med tussarna kvar, klev hon runt på ikon 11 och 8 ikon, ja. Krafter kvar också. Så att, hon gillar Tingsryd och jag gillar Chick också. Hon är väldigt mysig och klassig och jättefin häst. Mm. Remember Me Day. Har jag väl varit lite elak och anmält ut honom i Breeders' Crown. Han ligger inte lika långt framme som 54 då, som är kanske kulltopp. Mm. Här gäller det att vi ska vara bland de 4 första för att gå till semifinal. Man får inte så många chanser med Breeders' Crown, så att nu kom det ner till södra Sverige och då får vi i alla fall ta den chansen. Och hästen är en av våra bästa 3-åringar och jag tycker han är väldigt löpärlig och gedigen. Det finns mycket utveckling i den hästen. Inget vinnarspel den här gången, men han är ju intressant att följa. Bra läge. Absolut. Ja. Okej, och sen så kommer till slut Star Leonardo ut. Ja, han var uppåt senast. Jag var uppåt på honom efteråt. Jag tycker inte jag känt honom så fin på jättelänge faktiskt. Jag jagade ju Västergårds Seven Nation Army i ett upphullat lopp som gick väldigt fort till slut och vi var ute i spåren och sådär. Så det var inte riktigt hans likör att springa 06 ut i spåren, men
Jag tyckte intrycket var ju det bästa på år och dag. Mm. Jättebra. Och sen är det Jägersro på tisdagen den 1 augusti och då kommer Princess Beluga ut. Jagar sin första seger. Mm. Var senast ute på skitig bana på Kalmar och det gillar hon inte alls. Mm. Hon gick inte framåt. Man kan säga att hon knappt deltog i loppet. Jag körde i stänket hela loppet och hon blev bara mer och mer ointresserad ju längre loppet gick. Så det loppet kan man egentligen glömma. Ja. Under Armour. Känns väldigt fin i sista jobbet. Jag har ju startat honom mycket på lång distans nu under våren och sommaren. Blandar nu in ett sprinterlopp för hästens ska säga, moral är fel ord, för han är alltid en krigare. Han gör alltid sitt bästa. Mm. Men det kan vara bra att slänga in ett lopp där han får upp lite tryck och lite pepp och lite fart. Sa du sist efter Vaggrydda. Ja, Vaggrydda. Mm. Det skulle antingen 2-1 eller 1600. Ja, han har faktiskt vunnit 1600 förut. Mm. Så nu går han ut i en spårtrappa från spår 8. Det är ju svårt med spår 8 på sommaren. Men åtminstone går han ner i klass. Så att, han kommer göra ett bra lopp. Så långt kan jag sträcka mig. Mm. Jag ska tillägga att ny kurs på Princess Beluga, Bernardo och Grasso ska köra den. Mm. Och sen kommer Talidja med Jonas Oskarsson. Ja, jag tyckte hon var rappare senast. Jag körde ju till ledningen med henne förut, så hon varit lite seg när man har startat henne. Tyvärr fick ju stryka henne för hosta senast. Så att, hon har kanske tappat den där riktiga löptävlingsformen. Det är ju ganska länge sedan hon startade nu, men förhoppningen är att det är lite lättare motstånd också nu när det är ett lärlingslopp, så hon går jämnt och bra annars, Talidja. Hon kan en del. Mm. Och sen så kommer Inspiration ut efter en liten kort vila. Ja. Den är ganska lång. Den är ganska lång. Inspiration hade ju ett strålande fjolår med 600 000 insprunget. Mm. I år har det inte riktigt kommit igång. Tvåa på V7 i våras, men sen så har det inte blivit några riktiga resultat. Så att, han gör en omstart nu. Mm. 2-6 är inte hans. Han är inte gynnad av 2-6, men han visar ju då när han var tvåa på V75 att han är inte helt oämen. Han kan ju sporta i alla fall. Ja, det kan han alltid. Ja. Mm. Och Global Emotion. Han gjorde det bra senast, tycker jag. Han startade från spår 8. Himlen öppnade sig 5 minuter innan defileringen, så det var ju det var ingen bana kvar att springa på. Och stänkte gjorde han, är ju stänkrädd redan som det är, den stackaren. Ja. Så att han tyckte inte det var roligt senast. Jag tyckte det var tappert av honom att kriga sig till ett tredje pris med de förutsättningarna. Mm. Den här gången så är det voltstart. Han står 20 före då några mera rutinerade hästar, men det ska bli kul att starta honom igen. Det är en häst som jag tror kan slåss om segern. Steady Roger. Han tar ut ett voltstartslopp nu. Vi provade ju då när han var ny i vår träning, då hoppade han bort sig en gång när det blev omstarter. Sen dess har vi hållit honom i autostart hela tiden. Det här är en annorlunda uppgift, springspår på tillägg. Jag kan tänka mig att han sitter rätt bra till det här efter en 300 meter. Mm. Och Roger var ju duktig senast i Halmstad när han startade det här Upp till bevis. Mm. När vi hade lånat ut honom. Ledde in på upploppet, men Med Bobby Möller. Med Bobby Möller. Och tappade lite stilen då in på upploppet. Just när det såg ut som att han skulle egentligen vinna loppet. Mm. Så trasslade han till sig och hoppade bort segern då. Så att hästen är egentligen i fin form. Om man fått lira 5 år kvar då, så hade man ju tappat den plånboken. Mm. Ja. Och sen Epicure Day är efter en fin debut hos oss. Ja, det var hans tävlingsdebut. Mm. Och han drog till med 14-3 i debuten över 1600 meter på Tingsryd. Det kanske är värt en 16-tid på en vanlig bana i volt då. Och 2-1. Så att, men han kan springa. Jag tyckte han hade till och med lite
Jag hade nog krafter kvar, men jag hade inte speed, mer speed i honom. Alltså, han sprang så fort han bara kunde upploppet ner. Mm. Jag körde ju fram till ledningen mitt i loppet och tyckte att jag var på väg mot seger, men blev förlorad mot en motståndare som gick ännu snabbare helt enkelt. Så att, ingen fara med prestationen, tvärtom. Den var klart godkänd. Han förlorade bara med huvud och hals också. Så att, nu har han ett knepigt spår den här gången, spår 5. Och det är ingen garanti att han går felfritt. Han är lite grön och det är lite fransk stam i honom och sådär. Så det får nog inte strula för mycket med omstarter eller att någon annan inte sköter sig. För han är lite ängslig sådär. Men, okay. Men mycket intressant som häst. Ja, okej. Okay. Har vi några ändringar på någon av hästarna här som är lite intressanta? Vad skulle det vara då? Nej, det kan jag inte se här. Det kan man ju säga sen. Stedde Roger kommer nog gå med skor den här gången. Ja. Ja, jag får se vad jag gör. Men nu fick han ju springspår ändå. Jag var lite ja. Ja. Men annars är det nog rätt så mycket som tidigare. Då tar vi lite siffror då. Ja, då kör vi Inspired Lights. Han ligger på en 7a. Emma Häggenäs, 8. Lorenz Flevo, 7a. Barn Dance, 8. Valerain har gått något sådär 1500-1600 meter och kände sig som att hon var lite tung i kroppen och behövde det jobbet. Sen fick hon gå lite ett tempojobb till här förra veckan, så att hon är rätt väl förberedd. Men vi säger en 7a. Gustav Simoni, jättesvårt alltså. Det som sitter bakom en Concorde där han bara drar iväg. Jag vet inte vad botten är i honom eller vad han kan, men han är lite yr också. Mm. Så det är inte säkert att man kan utnyttja hela hans kunnande. Så jag väntar med att sätta form på honom tills jag sett loppet. Eller kört honom ett lopp. Karin B tyckte jag var jättefin senast. Så 9 minst i det läget där hon är idag. Liksom, hon har bara gjort några starter, hon är bara 3 år gammal och så vidare. Men jag tyckte hon var klockren. Tidore Degato, en 7a. Azzurro, en 8. Chickpea, 10. Remember Me, 9. Star Leonardo, 9. Princess Beluga, 7. Under Armour, 8. Talidja, 7. Inspiration, 7. Global Emotion, 8. Steady Roger, 8. Epicure, jag har gjort en start i livet, sen 7a. Bra. Då går vi över till Rutgers tipshörna. Förra veckan var det nära igen. Har du satt 7a någon gång? Jag satte den när jag var 809 kronor. Okej. Okay. Ja. Det var nog bra, väl? Ja, det var bra. Nej, det är inte som jag hånar dig, jag bara undrar. Då har jag satt 7an ett par gånger. Vi hade en hästägare som satte 7an i tisdags. Ja, han fick väl en 500 000, va? Ja, lite mer än det. Ja. Fantastiskt bra. Ja, han hade fått hjälp av Harryboy. Han tog spikarna själv och sen så fick han hjälp av Harryboy. En spikharre, ja. Ja, det är helt rätt. Det finns de möjligheterna också. Mm. Men i alla fall, vi var närmare igen. Hade du vunnit med Nauterbo så hade jag haft 2 7-or. Och de går och hade gett ungefär en 250 000, så det var synd. Då får du låta som att det var mitt fel. Nej, det var inte alls vad jag menar. Utan det var, hade du nu vunnit med den, det kan man inte... Alltså, du gjorde inga fel ju. Så att, men du kan skärpa till det när jag nu har spik på det. Rycka upp mig. Ja, precis. Mm. Ja, fin man i alla fall, Nauterbo. Det gäller ju som sagt var att pricka in alla 7 om man ska få styra pengar. Och det gjorde vi... Nu drar jag ner mikrofonen. Och det gjorde inte jag, utan vi hade ju 1 fel, men vi fick 6 rätt. Och 6 rätt gav då 15 000 kronor som de 7 personer som var med får dela på. Denna veckans V75-omgång, den går på Hagmyren i Hälsingland.
Sommarbana med ett upplopp som bara mäter 170 meter i det jämförelse med Axevalla förra helgen som är 55 meter längre. Vi går alltså från det längsta upploppet förra veckan till det kortaste upploppet i landet den här veckan, helgen. Kan man tänka på det kan. Klaringen, den kommer ut i avdelningen 2 och heter L.A. Buku. Såg fantastisk ut i finalen senast. Förlorade med toppstod Great Skills, som inte är någon skam. Den står kvar i silverdivisionen och har en dokumenterad full form. Så det blir veckans klaring. Avdelningen 2, nummer 6, L.A. Buku. Luringen, det kommer i kallblodet. Kallblodsloppet. Avdelning 4, nummer 1, Trökasper. Och jag ska läsa lite grann. Jag tycker det här är lite roligt faktiskt. Marcus Pilström skriver så här då. Hade nog vunnit senast om det inte vore för att kusken satt och sov. Hade Örjan ryckt huvan och kört i tid hade han nog fått svårt att förlora så bra som hästen gick till slut. Men det är som det är. Formen är på topp. Han känns suveränt bra i träningen. Och Ulf Olsson brukar spetsa med ett kylskåp så han ska nu kunna klara av att spetsa med den också. De tror på bra chans. Det får vara veckans luring från mig. Från min sida. Vill ni vara med på lilla eller stora systemet så går ni in på närmaste spel och tubback. Och söker upp mina spel. Så, då tar vi en kort paus och så återkommer vi med... Vad fan hände? Ja, precis.